och sin sångkvinna 2021, till Guri Hansdotter. Guri Hansdotter, till Lokko vi har imorgon. Tack för det. Och hej du vant det här? Nej, det är jag faktiskt inte. Som jag sagt Arne så har Iver färdigt nästa vid cykeln om två göra det. Så jag råknar mig utanför över honom nästan jag är. Men nej. Så det här borgar ganska för dig att du har Iver hala själva Iver? Ja, det vet jag nu. Jag är till länge vi över en till det här. Men jag, det är bara stått att få han här som årssäsongkvinn. Vad kan du bruka det till? Det vet jag inte. Kan jag bruka det? Jo, jag ser bara... Stuttla få att ha ankran här eller då är det ankrat vunnna jag sa det så jag vet inte alltid bara stuttla. För det är ambitioner. Det är stora där hur är det att komma lika längs som Iver sånt. Och nästa steg är att hylla in. Ja, kvart. Kvart det här. Det har jag en annan chef då. Som är för är runna arbetar vi nu låt nät. Jag för jag nästa lön. Ja. Så längst är du kommit till arbetet? Jag skriver sanningen på henne. Och arrangerar det. När kunde vi vänta att höra att nästa flöna att jag går i hans stötter? Och det är 2019. Det är inte nästa år, men så. Tack för det och gå ett namn. Tack för det.